Ja, vi har ju sett här under året att arbetslösheten minskar, men i en långsammare takt. Och vi har nu kunnat notera att den har stannat av och till och med nu ökat under juli månad. Så att det är ett trendbrott vi ser på arbetsmarknaden. Det är ett försämrat konjunkturläge och att vi har färre som har subventionerade anställningar. I första hand motivera till studier som leder till arbete, men också att fortsätta använda oss av den verktygslåda vi har till vårt förfogande här på Arbetsförmedlingen, bland annat subventionerade anställningar, arbetsmarknadsutbildningar och så vidare. Enligt vår prognos så kommer arbetslösheten att öka här under 2019 och 2020, men dock i en långsam takt.